Oj. In i Stanley Harbor följer de båten. Åh, titta. Åh, titta vad många. Åh, herregud. Åh. Det var underbart att angöra Falklandsöarna jämfört med det krångel som man har i Argentina och Brasilien och framförallt den argentinska tullen, så var det en liten procedur som var vänlig och trevlig och gick på några minuter. Så att det är ett civiliserat land. I tävlingen World's Best Beaches så får den här rätt höga poäng från min sida. Oj, så stilla nu. Står vi stilla, ja, de är för härliga. Här kommer en pingvin upp i vattnet. Det är lokalt pingvinmöte här. Kan ni bada eller kan ni fiska? Ja, det är fortfarande den 3 december och vi har kollat på pingviner och nu är vi på Victory Pub inne i Port Stanley. Är det så att du längtar hem för att fira jul? Nej, det finns här på Portland och fira jul efter Portland skulle jag gärna göra. Ja, nej, jag tycker det här är jättefint. Falklandsöarna och Port Stanley har varit ett fantastiskt trevligt ställe att besöka. Obyråkratiska myndigheter. Till skillnad från Argentina. Det var tur inte argentinarna tog det här också. Vi ska nu gå till Ushuaia i Argentina, världens sydligaste stad, och proviantera för Antarktis. Ja, det här är onsdagen den 6 december. Klockan 5 på morgonen. En vacker soluppgång över södra oceanen. Har kommit vind igen och vi seglar för fulla segel. Vinden ligger drygt 20 knop. Akterifrån. Och så här kommer det vara några timmar nu, för fram på morgonkräken så vänder det tyvärr och blir motvind 20 knop ungefär. Helene är fram och sätter ett backstag på däck. Det är så yr det väldigt. Det kommer att bli 30 knops vind. Vi har gjort i ordning båten för storm. Här har vi elektroniska sjökortet. Där ser ni var vi går. Söder om Staten Island och så ska vi över Lemärsundet och sen glider vi in i Beaglekanalen och till vänster i bilden. Ja, Helene, nu har allt stormen kommit över oss. Man hör den i alla fall. Nu blåser det 40 knop. Och det är nog det mesta vi har haft med den här båten, va? Vi gjorde prognosen innan vi åkte hemifrån att den här sträckan Falklands-Ushuaia skulle bli vår jobbigaste segling förmodligen under hela jorden runt. Och det får vi nog säga att det har varit. Men nu är vi här i Ushuaia. Ingenting är trasigt och allting är bra.